Hej och välkomna till Öresundshuset. Helsingborgs stad ska prata om digitalisering av socialt arbete. Det finns väldigt mycket platser kvar framme. Om någon vill sätta sig så är ni varmt välkomna att komma ända fram här på frontraden. Det här arrangemanget spelas in, fotograferas och livesänds. Och bilder och inspelat material och citat och referat publiceras i efterhand på Öresundshusets olika kanaler. Vi ska prata om digitalisering av socialt arbete. Vi ska prata om det ur två perspektiv. Ena perspektivet är det akademiska perspektivet där vi kommer presentera en forskningsrapport som faktiskt är lite av en releasefest för idag kan vi säga. Så att detta är egentligen en form av releasefest för den här rapporten och den kommer presenteras här. Därefter så kommer vi ha ett panelsamtal kring frågeställningen vem äger digitaliseringen av det sociala arbetet. Så att vi börjar med att välkomna upp FoU-chefen i Helsingborgs stad, Anna-Karin Bergman. Välkommen. Tack. Ja. Ja, tack så hemskt mycket. Ja, jag är ju som Kalle sa här forsknings- och utvecklingschef i Helsingborgs stad. Och innan jag släpper upp våra eminenta forskare här för att berätta om resultaten utav det här projektet som vi har drivit under ett antal år, digitalisering i socialtjänst, så vill jag bara ge en liten sammanhangsmarkering och en liten upptakt till detta. Och det är ju så att ingen har ju kunnat undgå att digitaliseringen naturligtvis ligger i tiden och Helsingborg inte minst. Där bland annat socialtjänsten har varit väldigt på att föra in digitalisering i arbetet och i verksamheterna. Och de tog ganska snabbt kontakt med oss på FoU för att titta på vad vet vi redan om det här området. Och när vi började titta närmare på det här så såg vi att det är väldigt stora glapp kunskapsmässigt i den här skärningspunkten mellan digitalisering och socialt arbete framförallt. Och eftersom FoU då i Helsingborg är det största uppdraget som vi har och vi också brinner för att föra vidare och föra fram välfärdsforskning så tänkte vi att det här är ju ett område som vi verkligen måste öppna upp och titta närmare på. Så att det största vi har gjort egentligen det är ju att vi behöver bidra med kunskap in i den kommunala välfärden. Dels kring den här skärningspunkten digitalisering och socialt arbete. Vad händer när vi för ihop de här två arbetena eller de här två områdena? Men också att försöka bidra till kunskapen kring om man vill bygga in en effektivitet eller om man vill effektivisera arbetet med hjälp av digitalisering för att kunna ta hand om sina invånares bästa och att få ut bästa värde utav det. Vad gör vi då? Var börjar vi? Och hur kan den här processen se ut? Så att det är det mycket det här projektet under de här åren har handlat om. Och vi valde att göra det här i samverkan med akademin för vi tror att vi kan lära oss väldigt mycket av varandra och vi tror att föra ihop de här två områdena i samverkan, alltså akademi och praktik, att vi kan skapa mer än bara summan av dess delar. Så det är det vi har försökt göra här. Jag tycker vi har lyckats ganska bra. Rapporten, Stefan, håller du upp den? Ja. Syns kanske inte så bra. Men den rapporten den finns både i digital form. Ligger på fou.helsingborg.se på hemsidan. Vi har också ett antal tryckta ex som ni skulle kunna få med er sedan. Så vi kan dela ut. Ni vill ha det med er direkt. Jag ska säga också att i den här rapporten och i det här projektet så framkommer ju också väldigt mycket kunskap som vi vill bygga vidare på i den fortsatta processen. Bland annat det som samtalet ska handla här idag senare. Vem äger den här digitala frågan? Och vad är det för aktörer som måste ta ytterligare ett steg framåt för att det här ska kunna bli verklighet? Men mer om det sen. Nu tänkte jag bjuda upp Lupita och Stefan som har varit forskare i de här projekten som vi har drivit. Och där ni ska få prata lite mer om projektet och de resultaten vi har kommit fram till. Och hur ni ser att vi skulle kunna gå vidare. Hur akademin kan se att vi kan gå vidare med det här. Ja. Tack så mycket. Välkomna. Tackar. Bra. Har vi ljud? Har vi med? Även där bak. Ja. Fantastiskt. Trevligt. Trevligt att stå här, Stefan, igen.
Vad har vi för bakgrund? Vad är för kompetens? Kanske vi börjar nämna. Ja, du får börja. Ja, jag är en samhällsvetenskaplig teknikforskare, brukar jag säga. Jag är jurist, rättssociolog och docent i teknik och social förändring. Så att min forskargärning handlar mycket om vad händer när man placerar digitalisering eller ny teknik i samhällets olika delar. Till exempel i kommunal socialtjänst i det här fallet. Lupita däremot. Ja, jag kommer från Socialhögskolan på Lunds universitet. Jag är doktor i socialt arbete och också socionom då i botten. Jag har på och forskat om socialtjänsten och socialt arbete under många år och jag undervisar socionomer. Ja, men ska vi ta och köra igång då? Yes. Mm. Då har vi, för att teoretisera lite kan man säga, digitalisering kan vara väldigt mycket och vi är inte alltid, vi menar inte alltid samma sak när vi pratar om digitalisering. Dels för att det delvis är någonting vi har hållit på med i 40 år. Och dels för att det har förändrats otroligt mycket. Det har liksom demokratiserats. Vi bär runt på smartphones som är GPS-er, som är datorer i våra händer nu, men inte för 15 år sedan. Så att vi, delvis via den litteraturgenomgång vi har gjort, har vi också sett att implementering av digitalisering har sett lite olika ut genom tiderna i offentlig verksamhet, men också inom socialt arbete. Så vi har delat upp det lite för att förstå digitaliseringens möjligheter och utmaningar i tre vågor. Där den första, som man kan datera åt 80-90-tal, lite mer top-down, lite egentligen mer att bara bli uppkopplad. Så att ha e-post, att ha uppkoppling och sådär. Den kännetecknades av en slags stelbenthet, dock inte alltid liksom känslig för behoven. Fick lite kritisk respons i termer av behovet av participatory design och sån typ av terminologi. Att den inte riktigt formades efter behov. Vi har lite brus här, va? Är det jag? Ska jag byta? Snyggt. Ni förstår det participatoriska i det, va? Vad heter det? Steg två där, som vi har pratat mer om under senare kanske 5-10 år, där vi kallar vi, där fokuserar vi mer det kommunikativa och inkluderar även sociala nätverk och sådana saker, som att ha en rad möjligheter för att liksom bottom up demokratiskt kunna kommunicera med varann. Vilket också ställer en del utmaningar man bör ha med i åtanke, att när man pratar om till exempel sekretessbehov inom socialt arbete, så kan det vara knepigt att bedriva det sociala arbetet på sociala medier till exempel. Det är sådana frågor som väcks inom den då andra vågen. Sen nyligen har vi haft ett samtal som kanske inte ännu har träffat det sociala arbetet så mycket. Möjligen kan man inkludera Trelleborgs så kallad robot för försörjningsstöd i det. Alltså att man automatiserar en rad processer där även beslutsfattandet blir automatiserat. Vilket inrymmer en hel del effektiviseringspotential, men också en del utmaningar kring rättssäkerhet, transparens och sådana frågor. Så att det här är en slags trevågs teoretisk modell om hur vi pratar om digitalisering. Vi utvecklar mer i rapporten också. Den här litteraturstudien som man alltid bör göra när man gör forskningsprojekt är alltså att kolla in vilken forskning som finns på området. Och vi har konstaterat att digitalisering ihop med socialt arbete är inte ett väldigt rikt kunskapsfält egentligen. Men det finns en del drag att teckna. Och en första poäng är väl egentligen att säga att teknik är aldrig riktigt bara teknik när man implementerar den. För det träffar en massa andra saker också. Så att vi har delat upp det i fyra fält här som vi har använt oss lite grann för att förstå teknikens utmaningar. Okej, det är viktigt att förstå vad tekniken kan bjuda på, såklart. Infrastrukturen, är det kommunikativa, är det sensorerna, vi får mycket data, är det som är grejen? Men sen så träffar den ju dels en organisation. I det sociala arbetet kan det ju handla om att det är olika förvaltningar som brukaren möter. Brukaren har generellt sett inte så stort intresse av hur organisationen fördelar upp sig, utan det är ju inte i brukarens intresse att fatta det. Däremot så påverkar det hur man kanske upphandlar olika system. Det påverkar hur man kommunicerar internt. Så det styr liksom det sociala arbetet. Så det är väldigt viktigt att förstå organiseringen av det också. Och när jag menar upphandlingar, då trillar man lätt in i juridiken också. För juridiken har ju såklart en helt central roll. Den är liksom spelreglerna. Men den har också en tradition som ibland kan vara en utmaning. Hur vi ser på sekretess. Hur man ska översätta sekretesslagstiftning till nya digitala fenomen. Eller nya sätt att kommunicera.
sociala medier och sådär. Det är inte riktigt lösta frågor alltid. Samtidigt som jag skulle ju gärna vilja dra en liten extra, vad ska man säga, juridiken bör vara med i samtalet, och juridiken är inte så rigid som man ofta tänker sig. Då säger jag det som jurist och rättssociolog här, utan ibland finns det ju juridik som är väldigt otidsenlig, men sen finns det ofta mycket gråzoner, och där är det en tolkningsfråga, och där måste man bestämma sig lite hur mycket man vågar eller inte. Men sen avslutningsvis, professionen är också en specifik poäng där det finns vissa kulturer och hur man ser på det viktiga i professionen. Så att de här fyra kategorierna har vi använt som analysverktyg. Vad gjorde vi då i Helsingborgs stad? Jo, vi började ju med att göra den här kunskapsöversikten och kom fram till det som Stefan har presenterat. Sen fick vi möjlighet att göra två stycken empiriska studier. Och det gjorde vi tillsammans med fältet, så vi kallar det för följeforskning. Det betyder att vi i nära, tätt samarbete jobbade med fältet och praktikerna. Och då fick praktikerna faktiskt styra vad vi skulle göra för någonting. Så det var på deras premisser, och så fick vi gå in då som akademiker och styra upp det vetenskapliga, kan man säga. Det landade i två stycken projekt. Vi var på socialtjänsten. Vi skulle ägna oss åt myndighetsutövning. De sidorna utav socialtjänsten som kanske haft lite mindre fokus när det gällde digitalisering och utveckling. Och på mottagningsenheten, som är den första delen som man möter som brukare när man kanske blir aktuell inom socialtjänsten, så valde man att man ville testa det här som vi hade sett. Går det att sänka trösklarna med digitala metoder eller tekniker? Kan vi nå längre? Kan vi nå presumtiva brukare på det här viset? Och då sa man att vi vill testa på två grupper. Vi vill testa på de som blir omhändertagna för att de är för berusade. LOBAR kallar vi det för, eller LOBBAR. Och då sa man vill titta på unga 18-25 år som vi tänker faktiskt skulle kanske behöva insatser, och vi har svårt att nå dem. De vill inte ha kontakt med oss. Och sen sa vi har en annan grupp, vårdnadshavare på annan ort. De har stora problem med att vara delaktiga. Det blir problem. Vi testar. Och då utvecklar man en ny metod. Man sa vi erbjuder dem möten via nätet. Istället för att behöva komma hit så säger vi att ni kan möta oss i ett forum på nätet. Och vi använde oss då, eller de fick komma fram till att de skulle använda sig av FaceTime bland annat. Och så sa vi testar detta under ett år och fortsättningsvis också. Ser vi hur många som vi får kontakt med. Och vad blev resultatet då? Ja, både upp och ner kan man väl säga. Vi kan säga så här, de som var LOBAR eller presumtiva hade blivit omhändertagna av polisen för att de var lite överförfriskade. De var inte intresserade av att ta kontakt med socialtjänsten, vare sig det var i verkligheten, fysiskt eller på nätet. De tyckte att det där var bara konstigt. De sa att varför ska vi mötas på nätet, det känns jättekonstigt. Och ja, sådär. Vårdnadshavare på annan ort, de tyckte att det här var superbra. Ja, äntligen får vi vara med, äntligen får vi vara delaktiga och vara med i nuet. Så vad kunde vi dra för slutsatser utav det här då? Ja, det var ny teknik som man använde sig av, gav nya rutiner, nya arbetssätt. Och våra slutsatser kring det var att ja, vi kunde utvinna ny kunskap. Det handlade väldigt mycket om att använda sig av ny teknik och se hur använder man det här, hur gör man när man pratar via FaceTime, vad är det för samtalstekniker och så vidare. Det var inte så många det rörde, så empiriskt sett så fick vi inte så stort underlag. Däremot så kunde man se att det också väckte nyfikenhet bland medarbetare som kom och frågade de medarbetare som hade jobbat med det här. Hur gör ni? Vad spännande. Kan vi testa det här också? Så att man fick en nyfikenhet i organisationen. När det gällde att sänka tröskeln då, som var våran kanske huvudfråga eller hypotes, så kan vi säga att ja, digital teknik sänker inte tröskeln per automatik. Det handlar en del om brukarens angelägenhetsgrad också. Är man intresserad så ja visst, men är man inte intresserad så får vi nog använda andra tekniker. Sen vänder vi oss till barn- och ungdomsdelen på individ och familj som jobbar med barnavårdsutredningar. Och de sa att vi kan inte testa något nytt. Vi vill däremot veta vad vi gör lite mer. Så kan ni snälla inventera hur vår arbetsvardag ser ut. Hur använder vi teknik som vi har i våra verksamheter?
Så då gjorde Stefan och jag så att vi skuggade ett antal medarbetare ett antal dagar. Vi hängde bara med som en skugga och följde efter hack i häl och satt och tittade på dem och noterade observationer, som vi också kallar det för. Det där var lite, kanske lite konstigt, tyckte de flesta utav de som vi följde. De sa, varför ska ni titta på oss? Vi gör ju inget intressant. Men det tyckte vi. Vi följde upp det här med lite intervjuer också, så vi kunde diskutera vad vi hade sett. Och vad kom vi fram till då? Jo, vi såg någonting som var ganska nedslående faktiskt. Särskilt mot bakgrund av de stora arbetsmiljöfrågor som finns när det gäller socialtjänstens medarbetare. Och det var att vi kunde ganska tydligt se väldigt många ineffektiva processer. Det som vi kan höra till första vågen utav digitalisering. Dubbelprocesser, dubbelarbete, system som är utformade top-down för ledningens behov, inte användarvänliga överhuvudtaget. Och det skapade också väldigt tröga strukturer. Och det underlättade inte på något vis. Och när vi varit ute och pratat om det här så kan vi se att det finns en igenkänning i många andra verksamheter kring det här. Och vad är vår slutsats då kring det här? Jo, det är viktigt att skilja på att utreda vad man menar med digitalisering. Vi pratar väldigt ofta om digitalisering som om alla vet vad det är för någonting. Vi måste börja bli lite mer specifika. Vad är det vi pratar om? Och det första vi kan börja titta på och skilja mellan, det är teknik och metod. Vi jobbar hela tiden med digitalisering och så har socialtjänsten gjort i många, många år. Säkert sedan 80-90-talet. Bara när vi började med datorer så började vi med digitalisering. Ja, och då handlar det ju inte om att vi gör någonting nytt. Vi gör ju bara samma sak, fastän på nya sätt. Sedan så handlar det om att vi utvecklar med nya metoder. Och det är där vi hamnar väldigt ofta i våra diskussioner. Alltså, vi vill göra nya sätt. Så som vi inte har gjort förut. Vi till exempel vill göra samskapande dokumentation. Vi vill låta våra brukare använda wearables så vi kan mäta hur de går, står, sover och så vidare. Och det här måste vi börja skilja på. Och inte blanda ihop i en stor oskiljig röra. Det andra som vi också måste vara tydliga med att skilja mellan, det är kompetens och tillgänglighet. Det verkar som att man tar för givet att bara för att man stoppar ett antal digitala verktyg i händerna på professionella så kommer de att använda det på ett professionellt sätt. Det stämmer inte. Utan vi måste börja tänka att det finns en professionell kompetens när det gäller digital teknik. När man är socionom eller socialarbetare och arbetar med digital teknik så är det något speciellt. Och det börjar vi också utbilda i på socionomutbildningarna nu. Och sen så när det gäller tillgänglighet så är det så att man kanske måste vara redo att investera. Men investerar man i ny teknik så måste man också vara redo att investera i ny kompetens. Annars kommer det bli som vi såg också. Att man kanske bara använder den här telefonen, sin mobila telefon, som en vanlig stationär telefon. Eller sin portabla platta eller bärbara dator som en stationär dator. Och då har vi inte gjort någonting alls med den möjligheten. Juridiken, sa Stefan. Ja, vi måste fundera över juridiken. För den blev liksom som en kärnfråga kan man säga här. Vi kunde se att den satte käppar i hjulet när det gällde säkerhet. Gamla nya föreställningar kring säkerhet. Allting som är gammalt är säkert, allting som är nytt är osäkert. Till exempel så mötte vi på föreställningar som att faxen, det är det ultimata säkra verktyget. Inte alls opolitligt som e-post och bank-ID och såna här saker. Det är ju bara föreställningar som vi ser återspeglas överallt. Vi hade stora problem med digital signering, för det är ju väldigt osäkert. Ingen av oss här i rummet använder väl bank-ID för våra egna bankärenden. Men att signera ett ordförandebeslut digitalt, det var komplicerat. Användarvänliga system då? Användarvänliga för vem? Ja, det måste vi också fundera över. Användarvänliga för personalen eller för brukarna? Ett resultat som Helsingborg såg, som låg lite på sidan av vårt projekt, det var ju att brukarna kan inte mer än vad personalen kan. Så när vi börjar bli digitala inom socialtjänsten, då måste vi utbilda brukarna också.
Vi måste lära dem hur man laddar ner BankID och så vidare. Och som vi såg i en annan kommun som jag har varit ute och utbildat i, så kanske det innebär att man måste börja bevilja lite mer i försörjningsstöd så att också brukarna har råd att koppla upp sig. Eller kommunen investerar i uppkopplingar. Och de här nya kraven som nu kommer med rättssäkerhet, delaktighet, transparens och så vidare, de utmanar professionella föreställningar. Vi måste kanske med handen på hjärtat fundera över de socialarbetare som finns. Är vi så intresserade av att vi ska ha insyn överallt? Alltså det är svåra och stora frågor. Våra viktigaste resultat då? Jo, skilja på digitalisering. Vad är digitalisering för någonting? Fundera över mål och medel. Inventera. Vad är det för syfte? Det finns inget egen syfte i att digitalisera. Digitalisering är ett medel, det är inget mål. Så det måste vi fundera över. Teknik och metod, skilja på det. Och skilja på tillgänglighet och kompetens. Och vi landade i att det här handlar inte... Digitalisering är en fråga om organisation. Hur ser vi på organisationen? Hur är vi organisatoriskt uppdelade? Och också en fråga om profession. Vad händer med professionen, socialarbetarprofessionen eller socionomprofessionen, när man för in den här nya faktorn? Några frågor som vi landade i? Ett litet slag för ändå samverkansprojekt mellan forskare och organisationer på plats. För det är också ett lärande för oss, tänker jag. Men samtidigt som forskare har man ju något av en lyxroll. Man lite grann reser förbi, noterar saker och säger men det är då, men det är då, men det är då. Och sen sammanfattar man det. Och sen går man vidare. Medan de som jobbar med det är ju kvar. Det är ju liksom ert arbete. Men jag tycker att vi lärde oss mycket av det. Och jag tänker mig att mycket av utmaningarna inte nödvändigtvis är liksom tekniken eller att kunskapen inte finns. Utan det är snarare att man måste våga på var och en plats i landet. Så att det är lite mer en slags... vi måste på fler ställen våga. Och jag tänker att det här projektet kan man lära sig från då också. Så att fler projekt kommer igång i var och en kommun. För vissa kommuner är väldigt små också. Det är inte så att man har otroligt mycket resurser, vare sig i förvaltningarna eller ens juridiskt, tänker jag också. Den juridiska frågan. Tänker en kommun där man har en, två eller tre jurister som ska hantera liksom den hela paletten och all typ av juridik. Så kommer någon från socialförvaltningen och säger, hur är det med sekretess och Facebook då? Och då blir det så här att de har inte en månad på sig att läsa på om det, utan det är så här... Efter lunch behöver vi svaret och sen ska jag hålla på med PBL och sen ska jag hålla på med de andra 1000 juridiska frågorna. Så att resurser är ju en, liksom en ständigt återkommande begränsning och en fråga. Vad heter det? Den digitala analoga dubbelhanteringen är ju väldigt intressant, men det är också en knut att försöka jobba med. Varför ska man ha den så på det sättet? Eller skriva, alltså, typ när man fick en rapport från en annan myndighet så tänker man ju så att de har skrivit den digitalt såklart. Men sen skriver man ut den och så skickar man över den fysiska och så tar man emot den och så måste man försöka digitalisera den igen. Då, eller skanna in den eller skriva en bit. Så har man både den fysiska akten och den liksom digitala nästan speglade akten. Det blir väldigt mycket... Det är svårt att hantera, men det tar resurser och tar tid. Och jag kan flika in där, och det kan vi se i många kommuner idag, att socialtjänsten har inte bestämt sig om man ska ha en digital akt eller en analog akt, vilket betyder att man har båda delarna utan att tydligt tala om vad som ska hanteras i vad. Och det där skapar dubbelarbete, och det är sånt som vi tydligt kan se som konsekvenser när man tittar på kunskapsöversikten som tillhör den första vågen. Alltså det som man då laborerat med där man har kommit i de verksamheter där man har kommit längre under 90-talet. Så här har vi en del att fundera över. De kommunicerande systemen, det är inte så lätt att säga exakt hur man ska lösa det, men delar av det med upphandlingsfrågor att göra. Det här egentligen träffar väldigt många offentliga myndigheter, att man lapptäckeslöser en funktion man behöver. Och sen så kanske man har tre olika förvaltningar eller tre olika fakulteter på universitetet eller vilken myndighet man nu pratar om som har den. Och då är det inte alls nödvändigtvis säkerställt att den kan prata med den andra där eller med den tredje där. Liksom. Det är bara att för en brukare eller för någon som träffar kommunen så måste man kanske ange uppgifterna där. Och så går man till nästa och måste ange samma uppgifter där och så pratar inte de med den. Så att det är en knut att lägga lite extra krut på och försöka lösa. Och det är ju egentligen kanske svårt att bara, även om man nu tittar på chefen för socialförvaltningar. För det träffar ju helhetsbygget. Det betyder att man måste prata med andra förvaltningar alternativt försöka få mer enhetlighet över hela bygget. Liksom. Hela kommunens digitalisering. Så att man liksom kravställer i upphandlingarna eller vilken del av problemställningen man vill lösa först. Och det är ju...
Det är ju lättare sagt än gjort, men man behöver börja med att förstå det så att man sen kan angripa det. Vi ska börja runda av då och avsluta med en väldigt het fråga, och det kommer sig ut av det som många idag kallar för Trelleborgsmodellen eller automatisering i beslutsfattande. Och det är en väldigt stor utmaning att fundera över då, digitalisering. Tar vi hjälp av digitaliserande beslutsfattande eller automatiserande beslutsfattande som en del i arbetet? Vilka problem finns och vilka möjligheter finns? Och det är också en stor utmaning som många kommuner står inför nu. Och möjlighet. Ja. Det är därför vi pratar om det. Och vi kommer prata om det ett par år framöver också. För det är ju någonting som potentiellt kan förändra verksamheten ganska mycket. För mycket av potentialen ligger att har man mycket data så kan man effektivisera processer. Och även att inte behöva, en människa inte ska granska väldigt många dokument samtidigt. Slipper man göra det så liksom lösgör man potentiellt sett väldigt mycket resurser. Man kunde till och med tänka sig att man kunde slippa en del tidsödande liksom pappersarbete och fokusera på mötet med klienten om det är liksom det man tycker är det viktigaste för det här läget. Men så det kommer vi prata mer om framöver. Men nu går vi vidare till nästa steg i denna. Ja, och jag och Stefan vill ju tacka så väldigt mycket för att vi har fått möjlighet att komma hit och presentera rapporten. Och den finns digitalt såklart, men också vill du visa upp den i fysisk form. Och finns väl här i lokalen. Det kommer delas ut här nere vid utgången sen efter seminariet. Så att den som kommer vilja ha ett ex kan hämta det från Stefan eller Anna-Karin som står där nere. Yes. Tusen tack. Tack så mycket. Då ska vi ta upp en eminent panel här så att alla paneldeltagare är välkomna upp här och Lupita kan stanna kvar. Vi i Helsingborgs stad har jobbat väldigt mycket med just digitalisering av socialt arbete de senaste åren, och vi har väl på något sätt känt lite att det finns jättemycket potential i det, men det finns också ganska mycket frågor och tankar, och det, när man väl börjar nysta i det här så är känslan lite av att vem är det egentligen som äger den här frågan? Ägs den av kommunerna eller ägs den av staten? Eller vem är det, myndigheterna? Och det är lite vi funderar över och det vill vi prata om här idag. Och på scen här har vi bjudit in dem som vi tänker oss kan ha något vettigt att säga om det här och på något sätt kanske har en mer eller mindre sitt finger inblandat nere i den syltburken på ett eller annat sätt. Längst ut här har vi Olivia Wixell, generaldirektör för Socialstyrelsen. Sen har vi näst i tur här Janna Malik, generaldirektör för E-hälsomyndigheten. Sen har vi Maja Fjärstad, statssekreterare på Socialdepartementet. Åsa Furén Thulin på SKL, avdelningen för social vård och omsorg, men även socialtjänsten finns där i. Sen har vi då Helsingborgs stads socialdirektör Daina Obinger, och vi har Lupita Svensson då, forskare på Socialhögskolan. Och jag skulle vilja att ni egentligen, första frågan jag har där, det finns väldigt många professioner här som på ett eller annat sätt jobbar med socialt arbete på ett mer aggregerat sätt eller ett mer direkt sätt. Men om ni tänker er in i era respektive organisationer, vad gör er organisation för att skynda på det digitaliseringen av det sociala arbetet? Om du börjar längst ut här, Olivia, vad gör ni på Socialstyrelsen? Vad är er del i det här? Många olika saker, och en del av det lyftes här, att vi hjälper till att klarlägga juridiska frågor. Vi har utbildningar och också underlag när det gäller etiken, för det är många etiska dimensioner som kommer upp vid digitalt utvecklingsarbete. Vi arbetar ju också med begrepp och termer, alltså vilka begrepp använder man i dokumentationen som sen kan bli uppföljning och analys och forskning så småningom, och också ge stöd för bra brukarmedverkan och inflytande, och hur man strukturerar informationsmängderna också. Och sen har vi en handlingsplan för socialtjänsten där det digitala frågor är ett särskilt område som vi har prioriterat, och då hoppas vi också kunna främja det mer aktivt genom att skapa bra plattformar för att sprida exempel och föra dialog och kartlägga vilka hinder som finns. Så på flera olika sätt så engagerar vi oss, för det är en jätteviktig fråga, och som ni också visade här i presentationen, såklart med utgångspunkt från vilka problem vill vi lösa eller vilka förbättringar vill vi göra. Tackar.
E-hälsomyndigheten, vad gör ni? Vi är en väldigt ung myndighet ska sägas till att börja med och har väldigt spännande uppdrag, det vill säga hjälpa till att driva på utvecklingen vad gäller digitalisering inom sjukvård, omsorg, socialtjänst, vilket gör att just den här frågan känns ju väldigt nära oss i vårt arbete. Regeringen har också gett myndigheten i uppdrag att vara samordnande när det gäller att nå visionen e-hälsa 2025. Där man då definierar, det är en överenskommelse mellan regeringen och SKL, och där man definierar att man vill verkligen att vi ska alla använda digitaliseringens möjligheter på allra bästa sätt. Och inte nog med det, vi ska vara världsbäst på att använda digitaliseringens möjligheter. Så det är verkligen en utmaning att jobba med. Olivia och jag är ju några av dem som ingår i det här arbetet tillsammans. Och vi har jobbat kring 4 områden framför allt. Begrepp nämnde Olivia redan. Men också rättsfrågorna är ju en viktig fråga att hantera. För jag tror att det är där vi ofta går snett. Vi saknar faktiskt i många stycken kunskap hur vi hanterar juridiken i relation till digitaliseringens utmaningar och möjligheter. Så att det är viktiga frågor att jobba med. Och också ha koll på omvärlden, omvärldsspaning, som jag tror är viktigt. Att vi inte uppfinner hjulet på nytt, utan vi använder oss av den kunskap och de definitioner som redan finns. Men sen så har vi också ett väldigt, väldigt spännande uppdrag som vi har fått alldeles nyligen från regeringen, som handlar om att vi ska hjälpa kommunerna på bästa möjliga sätt att få igång sitt eget arbete med digitalisering. Och då pekar man faktiskt ut chefer som en målgrupp som är viktig. Och det skulle jag kunna prata och vilja prata om länge. Men jag tänkte att jag ska låta släppa, men jag hoppas att jag får komma tillbaka. Ja, tack så jättemycket. Och Socialdepartementet, vad är er ingång i den här frågan? Jag tänker att digitaliseringen är ju en process som utmanar vår svenska förvaltningskultur lite grann. Det tycker jag också man kan vara ärlig om. Samtidigt som att vi har extremt höga förväntningar och krav och ambitioner. Vi vill vara världsbäst på att använda digitaliseringens möjligheter. Vi är ju väldigt otåliga, tänker jag, alla som vi som sitter här inne. Vi vill ju att det ska gå fort, vi vill att det ska bli bra. Vi vill ha en digitalisering som också inkluderar brukare, professionsgrupper och så vidare. Och det är klart att vi har en digitalisering som sker i kommunerna, men det är inte alltid smart att göra allting lokalt, utan det finns också saker man behöver göra centralt. Och det är just det som präglar digitalisering, tänker jag, att det är kunskapsintensivt. Det är inte alltid det smartaste att varje liten enhet gör egna upphandlingar, egna lösningar, utan det finns också ett behov att skala lösningar. Och där behöver man naturligtvis göra både och. Man behöver använda den kunskap som finns i kommunerna. Det är ju värdelöst om staten går in och bestämmer hur allting ska vara, därför att kunskapen finns i kommunerna. Men man behöver också vara tydligt kunskapsstöd och ha också en tydlig styrning av processerna. Vi har ju till vår hjälp naturligtvis fantastiska myndigheter som bland annat de här. Det har varit uppdrag till exempelvis i hälsomyndigheten och vara ett kunskapsstöd till kommunerna. Vi jobbar ju också väldigt nära SKL i vår vision e-hälsa. Och sen tänker jag också, det behövs kunskap, det behövs utveckling, men det behövs också pengar. Låt oss vara ärliga om det också. Och där har vi också haft ett riktat statsbidrag i år på 350 miljoner. Och det är inte alltid... Det är inte alltid riktade statsbidrag är superpopulära, men jag tror att det här är ett bra riktat statsbidrag, därför att det kan faktiskt ge en skjuts till kommunerna och göra de här väldigt viktiga investeringarna som vi behöver göra i digitalisering. Tackar. Och då kommer SKL in här, Åsa. Vad är er del i det här? Ja, våran del är ju att samarbeta naturligtvis med myndigheterna i utvecklingen. Sprida sådana goda exempel som er från Helsingborg. Men framförallt så har vi nätverk där vi jobbar med hela Sverige och försöker flytta fram positionerna. Vi åker ut på länsdialoger. Vi har anställda personer som åker ut på länsdialoger för att, det kan ni bara beställa, att vi åker ut och hjälper er att starta upp i det här ibland svåra arbetet. Vi har utvecklat olika tekniker, SP, från försörjningsstöd, Leif står här. SSB-tech, tack. Vi har Familjehem Sverige som vi har utvecklat bland annat. Vi kommer med en ny tjänst snart när det blir en ny lagstiftning inom familjerätten runt faderskap. Att man med Skatteverket direkt från mamma eller pappa kan godkänna moderskap eller faderskap.
Det är några av de sakerna vi gör. Det vi också tycker är väldigt, väldigt viktigt är att ge råd och stöd, att finnas på plats så att ni kan ringa, fråga och att vi kan stötta er på många olika sätt då. Så det är bara en liten del av det vi gör. Vi har också klassa och vi har lika. Och lika är ett självskattningsverktyg som är väldigt bra att använda när man vill komma igång med digitalisering och välfärdsteknik. Man får då lägga in hur långt man har kommit och så får man en rekommendation hur man kan fortsätta helt enkelt. Så att det är lite av vad vi gör. Mm. Tack. Och Dina, vad gör vi i Helsingborg? Berätta. Ja, vi gör mycket och ändå tycker jag att det går väldigt, väldigt långsamt. Så jag blir väldigt otålig. Alltså en sak som jag tror är väldigt viktig när vi håller på. Vi försöker ju vara generösa medarbetarna, att testa i liten skala, vad är det värsta som kan hända, är det någon som dör eller blir av med jobbet, nej, liksom testa, det är inte så farligt att misslyckas, vi kanske lär oss någonting på vägen, så vi håller på många olika små sätt, använder också de vi är till för, alltså klienter, brukare, och har dem med på banan så att säga, för då blir det inte så farligt, då kan vi testa på riktigt så att säga, riktiga ärenden. Så allt ifrån det ni hörde här innan om att vi provar med digitala anmälningar, ansökningar. Skolan, det har gått väldigt fort den kan jag säga. De gör digitala anmälningar nu. Det blir väldigt mycket säkrare. Så vi har också grupper med brukare med digitalt utanförskap där brukare hjälper brukare att använda datorer. Att inte behöva hamna hos kronofogden för att det är för dyrt att betala dina räkningar till exempel. Så på många olika plan. Och sen så en jätteviktig sak, det är ju det här samarbetet vi har med forskningen, och den tror jag är alldeles nödvändig, för att vi måste på allvar veta mer, vad är det som gör nytta. Jag har ett mantra som jag har haft i 5 år nu, att vi måste, jag vill med säkerhet kunna uttala mig att det vi gör nytta för dem vi är till för, annars ska vi inte hålla på med det. Detta är bara ett medel med digitaliseringen och tekniken. Det handlar naturligtvis om att se till att medarbetare har tekniken, alltså bärbara datorer, smartphones, plattor, att ta med dem på hembesök, att låta klienter själv kunna skriva in. Det är ingen som gör det nu, men jag önskar att de skulle göra det. Det finns möjligheterna till det. Så det handlar mycket om att uppmuntra att den här felrädslan är någonting som vi hela tiden brottas med. Att man är van vid att göra på ett visst sätt. Det finns liksom kulturer och strukturer inbyggda. Så det tar tid. Det jag har satt ner foten kring nu, dels är det e-signeringar som börjar med ordförandebesluten, där vi börjar med det. Och jag ser fram emot att slippa skriva på alla dessa enorma papper som jag sitter och som cirkulerar runt, som ska skrivas under av 10 personer. Har också satt undan pengar nu, eller jag bestämde mig för att nu ekonomin går inte så jättebra, men jag sätter undan 3 miljoner i alla fall för att vi ska starta upp ett digitaliseringsteam. Det går för långsamt att göra det i den vanliga vardagen i våra vanliga team. Så vi ska ha ett team med ett antal socialsekreterare som har som uppdrag att göra arbetet så digitalt som man någonsin kan, och så låta ha det med följeforskning. Och det ska bli jättespännande. Så jag hoppas ni vill vara med på det också. Nu ska jag vara tyst. Jag har mycket att prata om detta, kan jag säga. Hörs kanske. Och där kommer ju lite titta in med akademin. För det är ju lite tanken att om vi ska försöka digitalisera ett socialt arbete, så bygger det lite på att de studenterna vi får till oss kanske också redan är en bit digitala på tåget där. Hur tänker akademin kring den frågan? Alltså där ser jag nästan att vi har en jättestor uppgift att fylla. Och där har vi börjat nu på Socialhögskolan i Lund, att vi faktiskt under grundutbildningen har moment som handlar om digitalisering och socialt arbete, där man jobbar specifikt med den här digitala kompetensen som jag berörde tidigare. Men det bygger ju på att vi får göra sådana här projekt där vi i en tätt, nära samarbete med fältet får möjlighet att beforska det som verkligen händer. För det är ju det som många gånger är problemet, att vi kanske inte forskar på rätt saker, om jag får sticka ut taken. Men det har vi fått möjlighet att göra här, så det är en stor. Sen har vi också uppdragsutbildning på gång som handlar om digitalisering och socialt arbete, så vi är liksom ute och utbilda så att det kommer ut nya generationer som börjar att liksom forma vad den här kompetensen är för någonting. Tackar. Men jag tänker lite den här, det är ett exempel på att alla gör ju väldigt mycket. Vi lyckas kanske inte riktigt så väl ändå med att få det att hända så otroligt snabbt som vi vill i alla fall. Och det som ni sa, någon sa, är att vi är väldigt otåliga, alla vi som står här. Men det finns ju
kanske då vissa andra som inte är lika otåliga som gör att det tar lite längre tid än man kan tänka sig. Men vi i Helsingborg har jobbat länge med det och vi har ju även fört någon form av idédebatt kring digitalisering under ganska många år här. Och där vi börjar landa i nu lite den här idén som vi börjat fundera lite kring, att det finns ju en väldigt demokratisk aspekt i digitaliseringen och socialtjänsten jobbar ju mot de individerna som är mest, kanske mest utsatta i samhället idag. Och det här möjligheten att som den digitala tekniken skulle kunna göra, det skulle kunna innebära en väldigt tydlig maktförskjutning från en myndighetsutövare som sitter egentligen på all makt att definiera när man ska ses, var ska man ses. Man har väldigt svårt att få tag på sin dokumentation, man vet inte riktigt vad som händer. Men om man skulle kunna digitalisera det här, då skulle man på något sätt överlåta väldigt mycket av makten till brukaren, till klienten som skulle kunna boka sina tider när den vill, när det passar och i vilken digital kanal som helst. Man skulle kunna direkt efter mötet kunna se sin journalanteckning eller utredning. Man skulle kunna gå in och rätta den där det inte blev rätt. Mm. Man skulle kunna gå in och ifrågasätta vad det står och så vidare. Det finns väldigt många saker. Och då kan man bara fundera vidare då, att är detta verkligen en fråga för kommunerna? Uteslutande. Man kan tänka på att det kommer att vara självstyrelse, absolut. Men på något sätt så tänker jag att den demokratiska aspekten av den frågan är ju någonting som inte kommunerna kan faktiskt ta ansvar för på det sättet. Så vi börjar lite fundera över vad skulle det innebära om man tänker sig att man gick in och lagstiftade om en digitalisering av socialt arbete som inte behöver vara jättemycket mer avancerad än att just de sakerna jag sa, att varje individ i Sverige ska kunna ta del av sin journal, sin dokumentation, kunna boka sina tider, kunna mötas antingen fysiskt eller digitalt, och det är upp till klienten i mångt och mycket att definiera. Hur tänker ni kring den frågan? Vi har inte landat in i symbol, men vi börjar känna att det är något intressant här som finns att lyfta upp. Maja? Ja, jag tänker att det är en passning för mig. Ja, det var det faktiskt lite grann. Jag tänker att generellt så vill vi ju alltid ha en teknikneutral lagstiftning. Vi har ju haft exempel på där vi blir teknikspecifika lagstiftningar, och det brukar ju bli olyckligt. Därför att tekniken förändras och lagstiftningen är en väldigt långsam process. Men vi ska ha en principiell lagstiftning som går att applicera på teknik. Och det är ju alltid så, det har ju hänt många gånger i historien, tänker jag, att ny teknik ställer krav på ny lagstiftning. Ett av de tydligaste exemplen tycker jag är bilen, som ju var en helt vansinnig artefakt där den kom. Man körde överallt och det fanns inga regler och man körde på vem som helst. Men nu har vi en hel balk med trafiklagar. Klart att teknik ställer krav på lagstiftning. En lagstiftning som ska vara användbar och inte föråldras allt för snabbt. Så det tror jag absolut. Och jag håller verkligen med dig om beskrivningen att digitaliseringen är en förutsättning, en injektion i de här demokratiska möjligheterna. Och att vi går mot en utveckling där individen får starkare rätt i sin data, det tror inte jag är kontroversiellt. Olivia, tar vi först där. Jag tycker det är jätteintressant att ni har kommit in på de här tankarna. Och en aspekt till är ju också att digitala lösningar gör ju att du ser behovet före personen. Alla möten betyder ju att saker kommer in när man träffar personen. Vi har alla dimensioner av möjlig diskriminering eller särbehandling eller bindning som inte kommer fram i en digital tjänst, utan då är det behovet som man kan placera i centrum. Så det kan ju vara så, det jag tycker det du antyder, det är ju att digitala tjänster kan nästan vara ett villkor för att kunna möta till exempel på ett normkritiskt sätt eller kunna vara demokratiskt inkluderande eller kunna ge brukaren den makt och den insyn som man behöver. Och jag tycker det är jättebra att fortsätta utveckla det här och tillsammans med Lunds universitet också se vad kan ligga i det här och faktiskt lyfta in det här i, som ni gör, koppla det också till lagstiftning. Och teknikneutral måste man ju vara, men ställer man krav på att man ska vara nåbar, till exempel ha väldigt hög tillgänglighet, ha behov för person och så vidare, då landar man ju i att man behöver också vissa lösningar för att möta de behoven. Så att en väg vi bör fortsätta att undersöka, tycker jag. Ja. Janna? Jag tänker så här, att jag tycker att vissa saker ska man verkligen inte behöva lagstifta om jag ska vara ärlig. För att det är ju lite som det här forskningsarbetet påvisar, att det handlar om metod, det handlar om ledarskap, det handlar om att arbeta på ett effektivt sätt. Och regeringen har varit otroligt tydliga när det gäller digitalisering av offentliga Sverige.
där man de facto har jobbat med frågan under ganska lång tid, och man har ju försökt engagera många i arbetet och kommer också starta upp en ny myndighet från 1 september som vars uppgift är att jobba med digitalisering av just våra tjänster. Så jag tror att någonstans så finns ju förutsättningarna, och då får jag chansen att säga det här med ledarskapet, tänker jag. Jag tror så här, allt förändringsarbete är ju bara så jobbigt. Och det är extra jobbigt om man ska leda det. För att man måste hela tiden vara trogen idén och det som ska genomföras. Och det kan vara väldigt, väldigt besvärligt när omvärlden och när medarbetarna de facto känner att ja, men håll på att förändra, men inte här. Och det är där vi behöver modiga ledare som vågar stå för idén och vågar driva frågorna. Är det så att det finns hinder på det rättsliga området, då är det myndigheternas uppgift att möjliggöra genom att peka på det och tala om för lagstiftaren att det här måste ändras. Men det mesta skulle jag våga påstå gå att göra inom det befintliga systemet som vi har idag. Så våga och stå på er. Tålamod, säger jag. Det är jätteviktigt. Åsa? Alltså jag kommer ju från SKL. Jag skulle ju säga det kommunala självstyret direkt. Och självklart så ska kommunernas ledare utveckla och liknande. Det vore ju min ryggmärgsreflex att säga så. Men frågan är mycket svårare än så, tycker jag. Våra brukare är de som står längst ifrån. De som har det svårast och tuffast. De höjer inte sin röst och säger att vi vill också få journaler på nätet. Vi vill också ha en sömlös socialtjänst. Vi vill också kunna boka på nätet. Vi vill ha en lokal där vi kan gå och använda digitala verktyg, för vi kanske inte ens har några. De äldre kanske inte säger att vi vill ha trygghetsbredband som är utvecklad i, som en infrastruktur ungefär som järnvägen är i hela Sverige. De säger inte sådana saker. Så att jag tycker frågan är jättesvår, Kalle. Jag kan ibland fundera på om inte socialtjänsten just i kanske socialtjänstlagen skulle behöva tydliggöra det här. Och då tror jag, tänker jag också, en kulturförändring hos både oss som jobbar i kommunerna men också på myndigheterna behövs till. För lagstiftningen är ibland otydlig, precis som ert föredrag innan tydliggjorde. Och den är heller inte så moderniserad. Mycket finns på plats, men mer behöver finnas på plats. Jag tänker på det här med säker digital överföring. Jag vet inte hur många system man har inom socialtjänsten. Alltså, Migrationsverket vill ha ett sätt. Försäkringskassan vill ha ett sätt. Ja, mellan vård och omsorg så har vi ett sätt. Vi skulle behöva en säker digital kommunikation. Och vi behöver nationella lösningar för det här. Om det är lagstiftning eller om det är ett massivt stöd från staten tillsammans med oss och tillsammans med alla kommuner och landsting, skulle jag vilja säga. Eller vad det nu är som behövs. Men någonting behövs. För det är inte så enkelt att varje kommun har kommit lika långt som Helsingborg. Och så sa man, det kanske bara finns en jurist eller två jurister i kommunen. Jag kan säga att i vissa kommuner finns det inga jurister som kan lösa de här lagstiftningsfrågorna. Så att vi har ett tufft jobb framför oss. Och för våra brukares skull så måste någonting till. Och det måste skyndas på. Och då tänker jag på utifrån demokrati. Men jag tänker också, som är tråkigt att prata om, effektivisering. För att om inte vi gör någonting, alltså 2026 står vi med ett nettounderskott på 150 000 medarbetare som inte finns i arbetsför ålder. Och då måste vi ha ändrat våra arbetssätt. Så att jag tycker frågan är jättesvår, Karin. Jag tror att just den här demokratiaspekten av digitalisering kommer nog vara något som vi kommer diskutera framöver. Kanske nästa år står vi här och har just det debatten. Jag vet inte om ni kommer in med något snabbt. Vi måste avrunda här nu, men har vi någonting snabbt? Nej, jag skulle bara understryka det och säga med effektivisering. Vi har inte råd att hålla på och dubbelarbeta så som vi gör. Alltså, vi såg ju bara i er forskning här hur otroligt mycket tid. Alltså, socialsekreteraren och barnavården har 15%, och då ligger vi ändå högt i Helsingborgs klienttid. Alltså det här om vi verkligen kan göra nytta, utan istället så sitter man och håller på med datastrul och system som inte funkar och gör dubbelarbete. Och vi har inte råd att hålla på så här, för då får vi ingen bra socialtjänst. Det skulle jag vilja säga. Slutord, Lupita. Ja, det känns mäktigt. Men jag skulle säga att rent
Per definition så brukar man ju säga att lagstiftning kanske inte är rätta sättet att lösa ett problem egentligen. Men samtidigt så visar beprövad erfarenhet och forskning, rättssociologisk forskning, att socialtjänsten är väldigt följsam mot lagstiftning. Och här behövs det ju mod, tålamod och mod för de här svaga grupperna. Och då kanske lagstiftning inte är så tokigt att börja fundera över. Men jag håller med om att det är en väldigt svår och komplicerad fråga. Tusen tack för att ni var med på den här och tusen tack för att ni kom och lyssnade.